Glimtsports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. ICA Supermarket Skåre, Hagalunds montage, Kevab och Liverpool Travel. Välkomna till Glimtsports fjärde fotbollsmagasin. Nu ska vi ge er en presentation av Karlstads just nu främsta fotbollslag, Karlstad United. Karlstad United grundades 1998. De spelar i Division 1 Norra och hemmaplanen heter Tingvalla IP. Klubbens största merit är en tredje placering i Division 1 2008. Och föreningarna som ingår i alliansen är Sommar och IF, Norrstrands IF, Hertsöga BK, IFK Kronoparken, Råtorps IK och Innerstadens BK. Och i Kronoparken har man sin träningsarena, Klasmossens IP. Jag står här på Klasmossen med David Ekelund, tränare, Karlstad United och Glimtsports fotbollsexpert Andreas Martini. David Ekelund, serien där börjar bli fint ute nu, det är dags. Ja, det ska bli skönt. Det har varit en lång vinter, fast ganska mild för vissa då, men det är gött att börja närma sig. Det är väl 3 veckor kvar ungefär idag. Eller igår var det. Så att, nej, det är bra. Rätt håll. Tuff första halva på säsongen förra året, men sen fick du snurr på det. Ja, vi hade ju lite problematik i truppen kan vi säga, där, med lite tunn trupp och lite skador. Samtidigt försökte jag vänja in ett nytt typ av spel också. Det tar ju lite tid, det tar ju ett antal månader att sätta det. Och det var ju den perioden samtidigt, så jag tycker vi fick ordning på det på hösten. Det i kombination med att vi var lite fler på träning också gjorde ju att det löste sig bra till slut. Jag pratade med dig här för någon månad sedan och då kändes det positiv. Och hur har det gått under tiden här? Jag tänker på med det här nya spelsystemet. Går det åt rätt håll? Ja, definitivt. Vi försöker ju sätta ett spel som inte är så beroende av själva spelsystemet, utan hitta principer och grundregler att följa, oavsett om vi spelar 3-5-2 eller 4-3-3 eller 4-4-2. Och det spelsättet är det vi jobbar med. Nu spelar vi just nu 3-5-2, men det är för att truppen funkar för det. Det är inte garanterat att vi gör så hela tiden, men det går åt rätt håll. Det är hårt jobb. Andreas, 3-5-2. Ja, det är en fluga. Men det som jag kan känna när man har tittat på United i år i försäsongsmatcherna, det är ju att man har alltid haft ett bra mittfält när man har tittat på Karlstad United. Det har alltid varit ett välspelande lag, men nu har man fått in lite spetsspelare på topp som också kan bidra med ett rakare anfallsspel ibland, som hotar lite mer än vad man kanske gjort de tidigare åren. Så att, jag tycker det ser väldigt intressant ut. Vintern här då, när ni fick de här spelarna, det har varit provspelningar och grejer. De här de har plockat in, du har plockat in eller ni har plockat in, berätta lite om dem. Ja, de spelarna har ju inte varit på provspel, vilket ju är ganska roligt, för att det är väl första gången i den här klubbens historia, tror jag, som vi har kunnat locka hit spelare som har varit etablerade i våran serie. Också har erfarenhet några av dem uppifrån. Det är ju spelare vi har egentligen pinpointat redan i höstas att vi skulle vilja få hit, och det har vi lyckats med, och det är ju jättekul. Och det är ju första värvningen in var ju Kristoffer Tydell. Han spelade i Piteå förra året, har allsvenska meriter från när han var yngre, fast han är inte mer än 23 nu, men med Halmstad. En fantastiskt passningsskicklig och hårt jobbande mittfältare som passar väldigt bra in i vårt spelsätt. Sen har vi också sett att vi behöver förstärka framåt, dels få in fler forwards, men också kanske en annan typ av spelare än vad vi har, som Andreas var inne på. Och då plockade vi in Uchena Ike, som ju gjorde 10 mål eller något sånt där, och ett gäng assist i Vasalund förra året som föll på målsnöret i Superettan. En väldigt hårt arbetande forward där med bra speed. Väldigt, väldigt bra på att vara med i uppspelsfasen. Sen fick vi hit Joel Rajalax från Luleå och gjorde också 9-10 mål i Division 1 förra året. En som Andreas också var inne på, en kraftig djupledsspelare. Stenhårt arbetande både offensivt och defensivt. Och sen så plockade vi också in Marcus Elmersson från BK Forward, som ju stod 23 eller 24 deras matcher förra året i Division 1. Så det är också en duktig målvakten. En värmlandskille från Arvika, född 95, så att han och Mattias har ju spelat ihop i distriktslaget när de var yngre också. Och sen utöver det så har vi lyft upp en fantastiskt talangfull 0-0 från U19 där i Lukas Röse. Så att, det är bra tillskott. Kul, Andreas, att Karlstad United här då, Karlstad fotbollen, det kommer fler, det kommer bättre och bättre spelare i flera klubbar. Ja, men det är ju det vi har varit inne på. Jag tycker det ser jättebra ut för alla Karlstad-klubbarna, och det börjar hända saker, lite grann som David är inne på, det händer saker som inte händer så ofta.
Det är väl det helheten som vi kan känna också, att man som klubbar låter varandra jobba med sitt och man är inte inne och petar i varandras ögon på samma sätt som man kanske gjorde för en 5-6-7 år sedan, utan det finns ett lugn inom emellan de här klubbarna i stan då. Känner du också att det är ett lugn? Ja, men det tycker jag. Det jag håller med. Jag har ju själv varit med i fotbollen länge som spelare också. Och det har ju varit en stor konkurrens såklart mellan klubbarna. Kanske lite mer mellan oss och KBK än oss och FBK då, av olika anledningar. Men det är liksom, det rycks inte så mycket. Det var väl något lag som gjorde ett försök på några av våra spelare, men de valde att stanna kvar ändå då. Men annars så jag håller med Andreas där att det känns som att man får hållas med det man vill göra själva. Och så. Snarare kanske går det i riktning att man kanske börjar till och med titta på att någonstans kanske dra nytta av varandra istället för att bara jobba mot varandra. Vi tittar på hur nära och hur mycket har du klart utav startelvan? Ja, det som är intressant i år, det pratade vi så sent om igår med spelarna, om att vi har idag på pappret 21 spelare som alla kan gå in och spela bra division 1 fotboll. Det gör ju att det är klart att vi vet väl lite hur, om det skulle vara start idag eller säsongspremiär idag, vilka skulle starta, men det är väldigt väldigt tätt och det är någonting vi har strävat efter att vi har ju tappat eller släppt iväg 7-8 spelare i år och plockat in 5 då med den vi plockade upp från Lukas som plockade upp från U där. Har en lite tajtare grupp, men alla faktiskt kan gå in och spela flera matcher idag om det behövs, och det har vi. Därför blir ju konkurrensen väldigt mycket större än tidigare år, och det syns på träning och det hjälper ju att spara också. Vi kan ju ta Claes Nyman som ett exempel, som spelade många matcher förra året, hade väldigt lite konkurrens. Oskar Lander tillbaka snart från en skada och Simon Molander finns där och Joel och Tjena där. Man drar ju nytta av varann och Claes tar ju stora steg när han får dels konkurrensen, men också man kan titta på andra spelare också, som ett exempel på det. Konkurrens på mållagssidan, det ser tufft ut. Ja, där har vi nog en av seriens bästa mållagsuppsättningar. Jag skulle säga att vi hade en väldigt bra uppsättning förra året, framförallt kanske på våren där med Mirad och Mattias. Marcus är en lite annorlunda målvakt än Mattias är. De har sina specialiteter båda två, men det är ju två fantastiskt duktiga målvakter för den här serien. Och samma sak där, de är 21, fyller 22. De har stor utvecklingspotential, så att det är jätteroligt. Bra konkurrens på mittfält också. Ja, det är bra konkurrens överallt kan man väl säga. Som sagt, vi har ju behållit de innermittfältarna vi ville behålla och lyft upp Lukas som innermittfältare och fått hit Kristoffer. Så att det ser spännande ut. Vad säger du Andreas, när eller backar, målvakter och mittfältare? Är det någonting jag har reagerat över som nu är det ju jag som tycker till då, det är att jag kanske kan ha saknat någon tydlig nummer 10 i Karlstad United under vintern. Någon som knyter ihop säcken emellan lagdelarna där. Man har många skickliga mittfältare som kan spela som balans eller centrala på det sättet i en lite tillbakadragen roll, men det är väldigt få som kanske har varit inne och gjort succé i den nummer 10-rollen som de har i Karlstad United. Men det finns liksom, du har Sebastian Karlsson, du har Bastian, du har André, du har Tudell och det finns Lavan. Det finns en mängd spelare som klarar av det, men det känns som att det kanske har varit någonting som har, den positionen har varit lite flytande hittills i år. Ja, jag håller med. Han har koll på fotbollen kan man ju lugnt säga. Nej, men så är det ju. Vi har inte riktigt fått till den fullt ut. Lavan har spelat där och gjort det bra. Sebastian har spelat där 2 matcher nu efter sin långa skada från varum hälsen. Han har ju missat sedan maj, ska man ju komma ihåg. Och han är ju på väg tillbaka också, så det kommer också bli konkurrens. Sen får vi tillbaka Oscar till exempel. Skulle ju passa också, vara perfekt i den rollen tror jag. För det vi har saknat lite där, de har gjort det bra, men man saknar lite kanske djupledshotet därifrån om det är någonting vi behöver utveckla. Det jobbar vi med dem vi har. Och det går framåt såklart, men det kommer att bli bra det också. Forwardsidan, vad målskyttet? Ja, det hoppas vi ju släpper i år. Vi skapade ju fantastiskt mycket lägen de flesta matcherna förra året, men var väl lite för, vad säger man, krutet var inte torrt, eller vad är det man säger? Fin gammalt uttryck. Fick jag damma av det också, inte varje dag. Nej, men så är det ju. Där har vi ju en dels duktiga 2 spelare in. Claes utvecklas och sagt även Oscar och Molle där när de är hela. Och Kenny Hildeby ska vi inte glömma bort heller, som vi tog hit förra året från Åtvidaberg. Och har haft en anpassningsperiod från ungdomsfotboll till A-lagsfotboll och gjort mål nu 2 eller 3 träningsmatcher i rad och visar att han vill ha med också, trots att han inte är mer än 19 eller något sånt där. Så att det ser bra ut. Så är det. Det här var en bra målskytt. Hur viktigt är det? Ja, det är ju livsviktigt. Nu var vi ju i Degerfors här innan och då sa Stefan att det viktigaste är att hålla tätt bakåt. Ju färre mål man gör, desto högre upp i tabellen kommer man. Men samtidigt så är det ju som så att har man en målskytt som kan göra 1-0 i en tät 50-50 match, så är det klart att då har man 3 poäng istället för 1 poäng. Så det vet ju jag sen vi hade FBK med Viktor Olsson, att vi kunde stå och väga en hel match och sen i 92 så small det och så hade vi 3 poäng och åkte därifrån med ett stort leende. Så att målskyttar kan man aldrig få för mycket av.
Har ni bra sådana, tycker du? Ja, det tycker jag. Sen är det ju, målskyttar kan ju avgöra matcher, helt klart. Men det är ju, det viktigaste tycker jag, det är ju, han är inne på rätt där i Degerfors också, att det gäller ju inte att släppa in så mycket mål om man ska vinna matcher över en period. Men någon måste göra målen också. Vi bygger ett spel som gör att vi skapar fler och fler lägen hela tiden, men någon måste sätta dit dem, så det blir ju jätteviktigt. Och av de här matcherna i förra året kanske fick kryss eller uddamålsförlust. Tänk på BP hemma på hösten, när vi faktiskt är bättre av Rompojkarna strax innan de vinner serien. Men de gör mål på en av sina få chanser och vi bränner väl, nej, det är många, men så såg det ut ibland, och vi skapar mycket lägen och de flesta matcher, och nu gäller det att sätta dit dem, och det ser bättre ut än tidigare. Lite förändringar då, dräller lag i serien. Hur ser du på er division 1-serien? Jag skulle säga att det är inget lag som sticker ut som förra året, i alla fall inte nu. Det kanske inte trodde att BP och Vasalund skulle dra iväg. Vasalund tog väl 60 poäng och inte gick upp. Det är inte så jätteofta det händer, men det finns ju några riktigt tunga namn. Brage har ju rustat riktigt bra och hade en väldigt bra höst förra året. De la om sitt spel lite grann och fått krydda in med lite spelare från X, allsvensk rutin och lite sånt där. Västerås med sin plånbok fick några miljoner här av Lindelöf-affären och kommer väl få lite mer när han byter klubb också. Är ju givetvis en favorit också. Sen är det många lag som har rustat bra. Akropolis har gjort några spännande värvningar, kanske haft lite tuffare på försäsongen hittills, men det är ju försäsong så är det ju. Sen så får vi se vilka fler som kan blanda sig. Vad säger du, Andreas, om den här Division 1-serien? Jag har ju sett både Division 1 södra och Division 1 norra här de sista åren, och jag tycker nog att Division 1 norra har en starkare topp och en svagare bott, medan Division 1 södra kanske är mer jämn hela vägen över då. Och Costa United gjorde ju det bra förra hösten och har nu dessutom fått in tillräckligt bra spetsspelare för att, tycker jag, ta ytterligare några pinnor. Sen är det ju inte bara så enkelt att nya spelare gör att man vinner matcher, men jag tycker att det finns mycket fler hot och en mycket större bredd i Costa United. Så jag tror nog att de kommer vara med i alla fall en topp 5-6 förhoppningsvis. Hur viktig är starten för er då? Den brukar ju, där pratar man med alla tränare om att starten är viktig. Vad säger du där? Ja, det är klart för att få en känsla, men det är ju, vi kommer ju spela 26 matcher och det är ju, en klyscha är ju 3 poäng i varje match, alltså det springer om det sista eller första matchen, men vi har en ganska på pappret tuff start. Vi möter ju Brage och Västerås och Akropolis och de här gängen, Vasalund också för den delen. 4 av de tippade topplagen, om du kollar på bettingbolagen, vi möter ju dem de 5 första matcherna, så att det är klart att det kan sätta tonen. Får vi en bra start så kan det ju se väldigt bra ut. Får vi en tuffare start så, ja, då är det ju så. Det hade vi förra året, men det är bara att kriga i. Säsongen är lång och mycket kan hända. Det såg vi på Luleå till exempel, som klarade sig kvar via kval förra året. Det var helt uträknat med 5 matcher kvar. Målsättning då? Ja, alltså det finns ju en vision i klubben att vi ska nå Superettan inom 3 år. Den jobbar vi emot. Jag tycker som alla andra år också att resultatmålsättningar i en kollektiv sport är lite så här. Det är för mycket vi inte kan påverka om det. Däremot så behöver du ha vad du strävar mot och sen hitta vad vi ska göra för att nå dit, både på kort och lång sikt. Så att givetvis så ska vi ju hamna högre upp med det här laget och ja, vi jobbar mot den här visionen, och räcker det i år så gör det i år, annars ska vi göra det nästa år eller året därefter. Håller du med där, Andreas, att målsättning? Ja, men alltså alla spelare, alla ledare, alla som jobbar i de här organisationerna jobbar ju stenhårt varje dag och tränar, och man tränar för att vinna liksom. Sen hur långt det räcker, det är ju otroligt svårt att säga. Det är ju, men lägger man ner ett stort engagemang och jobb i det man gör här ute på planen, så brukar det komma någon typ av succé förr eller senare. Kristoffer Tidell, ny i Karlstad United. Du kan väl berätta om dig själv? Ja, jag är ursprungligen från Halmstad, 24 år. Kom hit ifrån Piteå? Ja, varit i Piteå i 2 år sen innan, så är ny för år. Du, Halmstad, det är ju lite större klubb. Du kan väl berätta om, du är uppväxt där, och vi kan väl berätta om din karriär där? Ja, jag kom till HBK som 14-åring. Sen så klättrade jag ganska snabbt där upp. Sen vid 17 års ålder så gjorde jag debut i Allsvenskan. Så det gick snabbt där de åren. Men jag ser dem Karlstad då, om vi börjar med det. Ja, nu har jag varit där i, det blir 2 månader nu. Trivs jättebra i laget och trivs bra i staden, så det känns jättebra. Du spelade i Division 1 förra året, och vad säger du om laget då, jämför? Ja, jag har mött dem 4 gånger nu, så det är ett väldigt spännande lag. Gillar att spela fotboll och hålla i bollen. Så
ett bra lag. Vad tänker du inför sommaren då? Vart tror du vi hamnar i tabellen? Nej, jag vet inte det. Jag har ett spännande lag och sett bra ut nu de fyra senaste matcherna, så vi får, jag hoppas det, för att se hur långt det räcker. Det kan räcka en bit? Ja, det tror jag absolut. Bastian Diaz Rojas, veteran i Karlstad United, ny säsong på gång. Ja, vi är nionde, om inte minst fel för egen del. Men det ska bli roligt, roligt att köra igång. Vad har det hänt under de här åren? Det har varit både tufft, och, men ja, det känns som att det är lite positivt. Ja, verkligen. Alltså, i år är det en stor skillnad. I början när jag kom så var det ganska turbulent och i föreningen, och sen har det byggts upp sakta men säkert. Med Barnestad, med Jan i spetsen, sen Anders och Lars. Och sen spelarna som har kommit underifrån och egentligen har byggt upp den här stommen. Då. Och i år så har det äntligen fått in lite spets också, så att ja, det känns bra. Ja, vad tänker du nu när bollen snart ska rulla igång här för division 1-spel här? Vart hamnar ni, tror ni? Vad starka är ni? Ja, alltså, det känns som att serien i år är väldigt öppen. Förra året var det ju BP som var stor favorit, och sen året innan dess var det ju Dalkurd. Så att i år så känns det som att med rätt fokus och med rätt vilja så kan vi vara där uppe och slåss. Du har varit så många år, och äntligen då så kanske ni får lite, som du säger, spetsförvärv. Höjer er andra också lite där? Jo, verkligen. Det är, vi har pratat om det i gruppen också, att vi som har varit här länge, att vi inte hamnar på en och samma nivå, utan vi pushar vidare. Vi har haft ett mål i många år nu att ta oss högre och högre, och nu känns det som att vi kan lyfta oss ytterligare ett snabbt då. Och vad innebär det då, om ni lyfter er ytterligare ett snabbt? Vart vill du att ni ska hamna? Nej, jag vill ju alltid hamna på topp. Så är det. Du spelar ju fotboll för att vinna matcher, och jag tycker inte att det är helt omöjligt. Ja, André Hjernberg, fotboll på gång här och seriestart alldeles snart. Hur känns det? Det är som vanligt. Känns väldigt bra i det. Det är gött att komma igång med säsongen. Lång försäsong i Sverige som inte är det bästa, men känns jäkligt gött att det börjar närma sig. Nyckelspelare och en av stomspelarna. Det var en relativt tuff säsong, i alla fall första halvan förra året. Mm. Ja, vi har haft den ovanan och var lite trögstartade så. Även första året i ettan där då. Och det är väl någonting vi har pratat på att vi ska jobba vidare med och förbättra det. Bli stabilare lag. Vad säger du nu då? Vad har hänt över vintern? Ni har fått in spelare, hur har det känts? Ja, alltså nyförvärven vi har fått in är ju spelare utifrån som bidrar väldigt mycket. Liksom. De bidrar med saker som vi inte har haft tidigare, och det har de gjort bra i sportgruppen. Fått in bra nyförvärv. Laget, det känns som att det lyfter de andra också runt de här nya spelarna, och du själv också känner att du måste upp ett snäpp. Jo, men så är det. Alltså, det höjer kvaliteten på träningar och alltså, under matcher och allting. Man måste ju kliva upp några snäpp. Liksom. Kvaliteten blir högre och tempo blir snabbare. Så det är klart att det hjälper ju väldigt mycket, så sätt det gör det. En av stundspelarna, vad säger du om eran division 1-serie då? Så här, det är svårt att säga allt innan dem, men vad tänker du? Jag tycker det är en ganska oviss serie. Det är väl ingen lag som sticker ut jättemycket. Som förra året till exempel, och BP och Vasalund var ju riktigt starka där. Men det känns oviss då, tycker jag. Och, alltså, vi vill ju ta kliv framåt, så är det. Och nu har vi fått in spelare utifrån som kan hjälpa oss att ta det klivet. Det känns som nu är ni ett bättre fotbollslag helt enkelt. Ja, så är det ju. Men sen så är det mycket som ska falla på plats. Men på pappret sett så är vi ju klart bättre, tycker jag. Vart i tabellen, vad tänker du? Alltså, det är klart att vi siktar på att vinna, annars har vi inget här att göra. Liksom. Så det är klart att vi vill vinna, men sen så finns det ju motståndare också. Men ni har definitivt ett bättre lag i år än vad ni hade förra året? Ja, det får jag nog erkänna, det tycker jag. Glimt Sports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi.
Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. ICA Supermarket Skåre, Hagalunds montage, Kevab och Liverpool Travel.